Den här föreläsningen handlar om multiplikation med parenteser. Föreläsningens mål är att kunna utföra multiplikation med parenteser samt att kunna lösa ekvationer som innehåller multiplikation med parenteser och att kunna testa lösningen. Vi ska titta på hur man utför multiplikation mellan ett tal och en parentes. Normalt när man har multiplikation med en parentes som den här så säger prioriteringsordningen att man ska beräkna parentesen först. Vilket ger oss att 4 minus 1 blir 3 och att 7 gånger 3 blir 21. Men om vi har ett x i parentesen, som i det här fallet, så kan vi inte räkna parentesen först. Vi kan inte räkna ut vad 5 plus 2x blir. Om vi ändå vill bli av med parentesen, vilket vi vill ibland, till exempel för att kunna lösa ekvationer, så måste vi multiplicera in talet i parentesen. Då är regeln att talet framför parentesen ska multipliceras med alla termer i parentesen. Vi får alltså 3 gånger 5 och 3 gånger 2x. Så här. 3 gånger 5 blir 15 och 3 gånger 2x blir 6x. Så vi får 15 plus 6x. Vi tittar på ett exempel till. 4 inom parentes 5 minus x. Som ni kanske ser så har jag inte skrivit ut något gångertecken mellan 4 och parentesen. Men precis som med x så brukar man inte skriva ut detta. Men det finns där ändå. Så det som ni ser här betyder alltså ändå 4 gånger inom parentes 5 minus x. Och exakt som vi gjorde nyss så gångar vi in 4 med båda termerna. Och på det här sättet. 4 gånger 5 blir 20 och 4 gånger x blir 4x. Vi får 20 minus 4x. Vi ska nu titta på hur man löser ekvationer som innehåller multiplikation med parenteser. Som till exempel 4 gånger x minus 8 är lika med 12. Vi gör precis som vi nyss tittade på med parentesen. Vi multiplicerar in 4. Och 4 gånger x blir 4x och 4 gånger 8 blir 32. Så vi får 4x minus 32 är lika med 12. Detta är en helt vanlig ekvation som vi löser på det vanliga sättet. Det vill säga vi tar plus 32 på båda sidor. Och vi får då ekvationen 4x är lika med 44. Nu delar vi med 4 på båda sidor och svaret blir att x är lika med 11. Det är alltid en bra idé att testa sina svar när man löser ekvationer. Vi har löst 4 gånger x minus 8 är lika med 12 och kommit fram till att x ska vara lika med 11. Vi ska då testa om vänsterledet och högerledet av ekvationen blir lika när x är 11. Högerledet är redan uträknat. Det är 12. Om vi stoppar in att x är 11 i vänsterledet så får vi att vänsterledet är lika med 4 gånger 11 minus 8. 11 minus 8 blir 3 och vi får 4 gånger 3 som blir 12. Alltså så blir vänsterledet som blir 12 lika mycket som högerledet som också blir 12. Att vänsterledet är lika med högerledet betyder att det svar vi räknade fram var rätt. Mer om multiplikation med parenteser
finns på matteboken.se. Titta nu igenom föreläsningens mål en gång till så att ni klarar av dem.